jävla glädje. Och den här dagen och vänta på den här matchen. Och så här, man kan inte säga att man mår speciellt bra innan. Utan man har lite någon konstig, i alla fall jag har någon konstig ångest i kroppen har jag. Och sen... I totally miss you. Ooh, I totally miss you.